Vilken är den konstigaste upplevelsen från tiden i Idol? När Nicki Amini gav mig bra feedback samma kväll som jag åkte ut. Vart ser du dig själv om 5 år? I Melodifestivalen. Vad är det bästa med Pite? P-Town. När är du som gladast? När jag får äta aslång frukost. När är du som ledsnast? När jag tänker på att jag inte får ge blod. Om du hade en superkraft, vilken skulle det vara? Jag vill kunna flyga. Vilken är din secret crush? Jag vet inte. Oskar Häggström. Vad tänker du på innan du går och lägger dig? Jag brukar lyssna på P1. Vad är det pinsammaste du har gjort? Jag tycker sällan att saker är pinsamma faktiskt. Vad händer i Jespers liv nu? Hemliga saker. Om du var en stor stenbumling, vart skulle du vilja ligga då? I Storforsen, för då blir man så här len och mjuk i kanterna. Om du hade varit Peters president, vad hade du gjort då? Installerat någon typ av doftskydd på kappa så det inte luktar så äckligt. Vad gjorde du när du är själv? Sjunger ganska fult. Jag är en tuff bröd i lyxförpackning. Kan jag gå nu eller? Ja. Hallå.